Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Mattias Karlsson och är aktieanalytiker här på banken. Idag har jag det stora nöjet att få en pratstund med Viktor Garmiani, VD och grundare av Candles Scandinavia. Välkommen Viktor, trevligt att ha dig här idag. Tack, tack. Ni släppte ju en rykande het helårsrapport idag och jag vill börja med att gratulera först till en imponerande avslutning på räkenskapsåret med en organisk tillväxt på imponerande 65%. Viktor, hur skulle du vilja sammanfatta det senaste räkenskapsåret och fokus då på den starka avslutningen under Q4? Jo, men jag skulle vilja sammanfatta med att jag är otroligt stolt över det team vi har lyckats bygga upp på Candles Scandinavia som gör en enorm insats och lyckas leverera den här typen av tillväxttal. Man ska komma ihåg att under Q4 så hade vi flera rena stilleståndsveckor, planerade sådana för produktionsuppgradering. Vi hade maskinmontörer hos oss från Italien där vi köper en del maskiner som var på plats och uppgraderade maskinerna. Trots det så lyckas vi växa med 65% under kvartalet. Så det är ju ja, men helt fantastiskt team som vi har på företaget idag. Och Q4 det är då också säsongsmässigt ett svagare kvartal för er. Det stämmer, ja. Precis. Exakt. Vi lever ju då idag i en väldigt turbulent omvärld med extra mycket utmaningar. Fast det verkar ändå då som att Candles klarar av situationen på ett galant sätt. Vilka utmaningar ser du i det nuvarande marknadsklimatet? Ja, men tittar man på marknadsklimatet och det som påverkar Candles är det egentligen det som har varit senaste året. Så det är inget nytt utmaningsmässigt utan det är försörjningskedjan, råvarubrist. Det har vi balanserat genom en väldigt aktiv inköpsavdelning och supply chain-avdelning. Men också genom att vi har höjt våra lagernivåer och har helt enkelt mer säkerhetslager. Tack vare att vi har god tillgång till kapital och inte minst genom nyemissionen i samband med noteringen har vi kunnat köpa hem lite mer glas, vax, doft, virke, kartonger och så vidare. Och ändå hålla en bra produktion, output. Så jag skulle säga att det som påverkar oss mest från omvärlden, det är råvaruförsörjningen framför allt. Och hur påverkas Candles av den kraftiga ökningen på insatsvaror? Kan ni föra vidare kostnader till era kunder? Ja, det kan vi. Och det är tack vare två saker. Till att börja med tittar man på vår huvudsakliga insatsvara där vi skiljer oss från konkurrenterna som är då vaxet. Där vi jobbar med miljövänliga rapsvax kontra våra konkurrenter som jobbar med petroleumbaserade paraffin. Så har vi sett i princip samma prishöjning på paraffinet som på rapset. Till och med lite högre på paraffinet. Det gör ju att vi har inga problem att få ut våra prishöjningar för att den gäller generellt på hela doftljusmarknaden. Sen har vi på Candles en prissättningsmodell där vi med våra större kunder jobbar med open cost-kalkyler. Där vi är väldigt öppna med priser på respektive insatsvara. Det har gjort att när priserna går upp så har vi kunnat visa att just den här produkten har gått upp så många procent och vi har våra avtalat att vi kan justera både upp och ner till kunderna. Så det har inte varit några problem att hantera det och få ut de prisökningar som har varit till våra kunder. Okej. Om man tittar sen på Candles lönsamhet har ju under det senaste året varit pressad av stora investeringar i produktionskapacitet och utöka, alltså större organisation. Men ni har också även då investerat i vissa effektiviserings- och utvecklingsprojekt. Men nu indikerar ni i rapporten att lönsamheten kommer förbättras avsevärt redan under innevarande räkenskapsår. Kan du utveckla det resonemanget? Absolut, det stämmer. Alltså tittar man på Candles så är det här en klassisk entreprenörsresa, startad i garaget, finansierad med privata medel och har alltid varit ett lönsamt bolag. Och lönsamhet är otroligt viktigt för oss. Även om vi nu lägger ett femte år till handlingarna med 50% i tillväxt per år, vilket är ju väldigt, väldigt stort, så har vi ändå alltid haft lönsamheten med oss och fokus på det. Föregående år så gick vi till börsen och med just löftet att vi ska växa ännu mer och nu investera i en större organisation. Vi har gått från 26 till 93 anställda.
Och man kan säga att rakt över alla avdelningar har vi anställt medarbetare, både på kontoret och även i direktproduktionspersonal. Men den investeringen har då kostnadsförts eftersom det är just personalrelaterat och stilleståndskostnader i huvudsak som har påverkat resultatet det gångna året. Men det har vi med oss redan i år. Vi har ju då en betydligt effektivare produktion och går tillbaka till att visa lönsamhet. Så vi går in i året väldigt starkt. Som man ser på siffrorna så växte vi 48% rullande 12, eller verksamhetsåret föregående år. Men vi växte 64% i Q4. Så vi går in väldigt, väldigt starkt, har orderboken full och behöver inte fortsatt investera i att anställa ännu mer personal. Utan nu kan vi växa väldigt mycket med samma kostym som vi har idag. Och det gör att vi kommer visa ett plusresultat redan i år. Okej. Och ni har ju då, som du nämnde, orderboken är full de kommande 12 månaderna. Vilket är en mycket angenäm situation. Men innebär det också att ni inte kommer kunna ta in några nya kunder under kommande året innan den nya fabriken så klar? Både ja och nej. Vi kan ta in mindre kunder. Vi har viss utrymme för ytterligare effektiviseringar. Jag kan säga att de viktigaste sakerna på Candel som vi dagligen jobbar med, det är många men små justeringar och förbättringar. Och varje sån liten förbättring ger en viss kapacitetsökning och viss frigörande av produktionskapacitet. Och där ger vi till nya kunder. Väldigt vanligt hos oss att vi tar in nya kunder men med några få artiklar. De testar oss, vi testar dem, vi känner på samarbetet och därefter så skalar vi upp och växer med kunden. Så tittar vi nu kommande år så kommer vi kunna ta in nya kunder, men det blir i huvudsak mindre kunder. Och det kan man inte minst se i det pressmeddelande vi släppte förra veckan där vi anställt en agent för Holland, Belgien och Luxemburgsområdet. Han kommer då kunna naturligtvis tacka ja till en del nya kunder i sitt område. Men det blir som sagt mindre ordrar i steget kommande år. Eller innevarande år. Okej. Okay. Och ni släppte också en release om att ni hade fått en order på 5 miljoner från en kund i Taiwan. Mm, det stämmer. Precis. Det är en ny kund alltså. Det är en befintlig kund även där, men som växer hos oss. Så vi premierar hela tiden befintliga kunder. Vår huvudsakliga fokus ligger i att jobba i Europa, den europeiska marknaden. Det betyder inte att vi kategoriskt tackar nej till kunder utanför Europa, utan vi har en del, om än relativt få kunder utanför Europa, men det här är en av de kunderna i Taiwan. Vi har levererat till dem tidigare. De har varit väldigt framgångsrika med produkterna. Även där är hållbarhetsfokus väldigt stort och konsumenterna efterfrågar mer hållbara produkter generellt, inte minst på doftljus. Och den här kunden har varit väldigt framgångsrik med att sälja de produkter vi har tillverkat till honom tidigare, varpå han lägger en avsevärt större order till oss på strax över 5 miljoner nu för leverans innevarande år. Mm. Ni är ju unika på marknaden vad gäller storskalig produktion av hållbara ljus och konsumenterna verkar som att de blir mer och mer medvetna om detta också, men det känns ändå som att det fortfarande är väldigt lite kunskap om att ni verkligen producerar 100% hållbara ljus. Så hur ser du på det? Ja, det stämmer. Där har vi faktiskt en resa att göra och som vi märker att det trots allt, även om det är en ökande andel konsumenter som vet om vad paraffin är, det är en petroleumbaserad råvara och det är olja och att vi tillverkar ljus i vegetabilisk vax, så är det fortsatt en väldigt liten del av konsumenterna som känner till det här. Vi ser att kännedomen hos inköpare, varumärken, större kedjor är väldigt hög. De vet precis vad paraffinet är och dess negativa aspekter och önskar byta till vår rapsbaserade vax. Men på konsumentsidan så är kännedomen fortsatt väldigt låg. Även om det ökar så är det på låga nivåer tyvärr. Mm. Om vi då ska titta lite grann på produktionskapaciteten är ju Candels största flaskhals. Och trots det så har det vuxit med 50% i snitt per år under ganska lång tid. Och nu har ni då planer på att bygga en ny fabrik med avsevärt högre kapacitet. Kan du berätta lite grann om de planerna och också ge en uppdatering om hur det ser ut på bygglovssidan för den här fabriken?
Exakt. Ja, planerna är ju sådana att vi har i flera omgångar justerat storleken på den här fastigheten. Och det hänger ihop naturligtvis på den otroliga efterfrågan vi upplever, kunderna vill ha. Det hänger också ihop med den nya produktionslinan vi kommer att installera i nya fabriken som en högkapacitetslina och med betydligt högre output. Och den för med sig ett större logistiska krav, hur mycket varor som ska förflyttas in och ut till den här fabriken i form av råvaror, glas, vax, stoft och så vidare och vår output. Så vad vi har gjort är att vi faktiskt ännu en gång justerat storleken på fastigheten som numera är 20 580 kvadratmeter för att vara exakt. Och vi är i nära dialog med Örebro kommun. Vi är en prioriterad kund till dem och den är en viktig fastighet som kommer synas längs motorvägen och en, ja, en stor arbetsgivare i stan. Så vi är nära dialog med dem kring bygglov och hela de delarna, men vi har gjort en justering och helt enkelt ändrat till att bygga ännu större. Så att det är väl den senaste statusen med den. Och just nu jobbar konstruktörer och andra med de justeringarna som det här innebär med storleksjusteringen. Och tajmingen på den här nya uppstarten av fabriken, är det, ligger det fortfarande i 2023, mitten på 2023 eller blir det senare? Ja, det ligger snarare andra halvan av 2023. Men det är inte riktigt klart ännu exakt hur tajmingen blir. Mm. Och hur mycket kommer er produktionskapacitet att öka när väl den nya fabriken står klar? Ja, i steget så ökar den med 500%. Och det betyder inte att vi direkt belägger den med 500%, utan det är den teoretiska produktionsökningen. Det är vad de nya maskinerna klarar av att producera. Vi kommer ju naturligtvis direkt kunna tacka ja till fler kunder. Men vi kommer göra det i en kontrollerad steg för steg modell och öka kapaciteten. Sen har fabriken yta till att installera ytterligare maskiner på längre sikt. Och dessutom så har den tomten som vi bygger fastigheten på byggrätt att även utöka fastigheten ytterligare och kunna bygga ut den. Så att vi tror att den fabriken kommer vi klara oss i väldigt många år framöver med. Mm. Och det kan då finnas potential att växa även snabbare än 50% då när den nya kapaciteten kommer igång. Absolut, det gör det. Vi är ett bolag som växer med 50% per år i de lokaler vi är i nu och de maskiner vi har idag genom att hela tiden addera ett större team som vi gjort framförallt det gångna året som jag sa, vi gick från 26 till 93 anställda men också uppgradera linan. Men i den nya fabriken så kan vi växa betydligt mer. Efterfrågan har vi och kunder har vi och utmaningen ligger ju naturligtvis i att bygga kapaciteten internt och det får vi möjlighet till i nya fabriken. Mm. Ni hade ju en extra bolagsstämma här i april och som vi då gav ledningen ett mandat att potentiellt ta in ytterligare kapital till bolaget. Och då undrar jag lite grann, vad är tanken bakom det här nya kapitalet om det skulle vara så att ni tar in ny kapital? Ja, men det är flera delar. Det är precis som vi diskuterade i det här samtalet så har vi en väldig tillväxt och vi har också utmaningar på råvarusidan att få hem tillräckligt mycket varor och tillräckligt snabbt. Och det finns en risk att om vi optimerar maximal inköp kan det innebära att vi får en hackig produktion där vi tvingas köra mindre serier och tillverka samma produkt en gång till. Så att det kan vara så att vi kan behöva tillväxtkapital och detta för att kunna binda upp mer kapital i varulager, kundfordringar och så vidare. Men det var också syftet att kunna utfärda ett optionsprogram, ett incitamentsprogram som vi fick bemyndigande i styrelsen under samma extra bolagsstämma. Och där vi har lanserat ett optionsprogram i två serier där bolagets nuvarande och framtida medarbetare erbjuds optioner i bolaget. Okej. Kan du säga väldigt unika med storskalig produktion av 100% hållbara doftljus. Hur skulle du vilja summera Candles styrkefaktorer gentemot konkurrenterna? Jag skulle säga att dels så är det
den försprång vi har rent teknisk. Det är otroligt komplicerat att göra 100% naturliga doftljus. Man kan göra ett blend som innehåller en del vegetabilisk men också fortfarande en hel del paraffin, eller så gör man det på 100% paraffin. Så fort man ska göra det i 100% vegetabilisk så är det väldiga produktionsutmaningar. Så vår största konkurrensfördel är vår know-how, det teknik och den kompetens som vi har byggt upp under snart över 10 års forskning och utveckling. Därtill så är det så att vi har en företagskultur och vi har helt enkelt ingen ryggsäck i form av att vi har jobbat med paraffin, så allting i bolaget är byggt kring det här 100% naturliga vegetabiliska och en väldigt tillväxtfokus och tillväxtande i bolaget. Och det gör oss en otrolig försprång på marknaden jämfört med våra konkurrenter. Jag brukar säga 3, kanske 4 år försprång jämfört med konkurrenterna vad gäller vår miljösatsning och våra miljöljus. Mm. Okej, avslutningsvis då Viktor, hur skulle du sammanfatta 3 punkter det viktigaste som vi analytiker och investerare ska hålla ett vakande öga på vad gäller Candels framtida tillväxtresa? Jag skulle säga att det är att vi är ett miljöbolag, att vi förändrar industrin till att gå från oljebaserade paraffinljus till miljöljus. Det andra är att vi är ett tillväxtbolag som har väldigt fokus på att fortsätta växa och ta marknadsandelar, och vi kommer ha, som sagt, vi kommer att säga att vi ska växa med minst 30% per år i väldigt många år framöver. Så det ska man veta, att vi är tillväxtfokuserade. Och det tredje skulle jag säga är att vi är samtidigt ett lönsamt bolag, och vi kommer alltid ha fokus på lönsamhet. Så att vi är inte ett tillväxtbolag som bränner pengar bara för att växa, utan vi har också väldigt fokus på att faktiskt tjäna pengar. Så de 3 delarna. Tack så mycket Viktor, och tackar för den här pratstunden och ser fram emot en spännande tillväxtresa framöver. Tack. Stort tack. Tack.